Så jag och mig ska köra lite Bloxburg. Och det är en annorlunda video. För vi ska nämligen spionera på våra grannar i 24 timmar. Vi vet ju vad de gör på dagarna. Så ja, vi ska alltså spionera på våra grannar i 24 timmar. Så ja hörni, idag ska vi spinnare på våra grannar i 24 timmar. Jag har gjort en outfit här för vi ska ju behöva det. Dock ska den vara grön så vi kan nog åka och köpa en garderob. Eller så här, sätta ut en garderob för jag tror inte vi har en. Jo, vi har ju en, vad dum jag. Vi har ju en mitt i hallen här. Så ja, vi tar den här. Sen så färger jag om oss till grön. Så där. Sen så ska vi, spinnare. Okej. Vi ska, vi går ut här också. Dami, du vet att det här är en dålig idé. Men okej. Okay. Hörrni, jag kom på en bra idé. Om vi tar den här, eller inte bra idé, men så åker vi ut här på baksidan. För då ser inte våra grannar oss. Fast jag vet inte hur tusan jag ska kunna komma ut staketet. Ja, precis, för det är jättehögt. Så antingen, oj. Vi byter om till vanliga. Nu får vi vara gröna bara för att. Så åker vi ut den här vägen. Så okej. Det är en bil där. Okej, vi parkerar typ bakom huset här. Och så typ byter vi om. Vänta, det är två personer där inne. Jag tror det är två personer där inne i huset. Jag tittar om ni ser, ja precis, det är två personer i det där huset. Det kanske inte ser, men det är i alla fall två personer i det där huset. Nu ser ni. Oj, här är kvar från festen jag hade. Men vi ska alltså gå upp och typ spionera på dem nu. Alltså, och typ göra lite ding dong ditch. Om ni vet vad det är, så är det typ som man kan knacka på. Okej, ja det är två personer. I'm gonna go. Oh, nej, det är spring. Okej. De verkar tycka jag är lite konstiga för jag är liksom en grön människa. För, okej, kan jag ta bilen? Frågetecken. Ja, okej, då har de nog förmodligen inte märkt av mig. Så det är nice, hörni. Men jag vill typ vänta på att hon åker iväg. För då kommer inte hon att se någonting. Så ja. Okej, nu går hon iväg hörni, och det är väldigt bra. Jag märkte inte ens först, men det är typ han som stod där uppe som gör det. Det är jag som ska vara creepy, det är han som ska vara creepy. Han går också som en zombie, så det känns som att vi har en zombie som jagar oss. Om ni inte vet så hatar jag zombies, men jag ser typ själv ut som en då. Men alltså vi måste gå in här nu, för det där var väldigt creepy. Jag vet inte om ni ser han, men han klättrar upp nu. Så det är bra. Vilket betyder att vi kan gå ut nu. Nej, han har sina ögon med. Alltså, han står där och literally kollar på mig 24/7. Ser ni inte där uppe att han står så här, står där och bara kollar på mig? Eller? Alltså, det är jag som ska vara creepy och spionera på folk 24 timmar. Inte han som ska spionera på mig. Så jag tror vi tar det här huset sist. Så åker vi bort här till det här huset för den andra är tyvärr i byggläge. Det är just det här med att folk kanske inte är hemma och folk kanske är i byggläge. Så det är en dålig sak. Jag ser ingen här. Och förresten, vill ni ha fler sådana här videos så kommentera och lämna en like. Kan vi nå 5 likes på den här videon? Då skulle jag bli glad. Men alltså jag ser inte någon. Jag tror inte det är någon hemma. Så när vi har kollat här så jag tycker vi tar och ringer på. Ring på. Så nu springer vi bort här. Kommer någon? Jag vet inte, kommer det någon? Alltså det kommer ju aldrig någon. Ingen är ju hemma. Förutom det där första. För då var det ju någon som jagade mig istället och sa. Nej, det verkar inte vara någon här hemma. För jag tror aldrig jobbar. Jag vet inte varför de aldrig är hemma liksom. För det finns typ bara jobb man kan göra annars så. Vi åker bort. Vi åker bort till det här huset och kollar. Det såg lite ut som mitt hus, jag blev lite bara va? Men det skulle kunna föreställa ett andra hus.
Nej, depression gick ut. Inte bra. Då får vi ta den här och åka bort till det där huset igen, antar jag. Vi åker här. Vi bara ser helt normala ut. Men så... Nej, han kollar verkligen på mig också. Han står med sina ingredienser på balkongen och kollar på mig också. Alltså, han vet att det är något löjt med mig. Alltså, oj. Men alltså, jag vet inte liksom, va? Hur, alltså... Hur tyskarna ser varje gång jag kommer hem. Alltså, det där är creepy på riktigt. Alltså, det där är mer creepy än vad jag är. Alltså... Herregud, nu går vi upp för den här stegen. Nu ska vi se till att inte bli upptäckta. Och han står typ där inne och kollar på TV eller något och äter, tror jag. Åh nej. Jag är ner bakom. Kommer han? Jag vet inte om han kommer. Jag ser inte om han kommer. Okej, han står... Och det är bra nog härifrån. Gud vad rädd jag blev. Usch. Fy. Vi åker efter han. Eller nej, vi tar och åker till andra sidan förresten. Jag tror det här kan vara bättre. För då så kanske det finns fler hus. Där folk är hemma. Så vi ska bara ta och åka bort här till andra sidan. Och där var det någon som sprang. Okej, så nu är vi här i huset. Och jag tyckte jag såg några som var hemma här. Så det kanske blir bra, jag vet inte. Om de har ljud på sig, ja. Ja, precis. Det är folk här inne. Jag sa ju det. Det är två också. Det är en mamma, säger det som, också är ett barn. Folk kan ju även rollspela här. Spela. Oj då, nu satte tvn på här. Så där, nu stängde jag av den. Alltså, jag vet inte. Jag tror att vi tar oss här. Ja, det är någon som står i köket och lagar mat typ. Vi tar och knackar. Så gör vi oss typ här. Om de har ljud på så, alltså, jag vill inte gå fram och knacka på igen direkt. För den går så precis utanför dörren och ska precis gå öppna. Då är vi körda, honey. Nu går jag och knackar på igen, för hon verkar inte komma. Så vi knackar två gånger, så. Eller jag vet inte om jag knackade en gång, men förmodligen två. Så ska vi se. Men det finns ju problem att det kommer så här upp en notis. Ja, precis nu är hon här. Att det kommer upp så här en notis när man så här knackar. Hon var ute. Okej. Och glöm inte att kommentera vad jag ska göra för videos, men vi knackar på igen. Kommentera vad jag ska göra för videos på kanalen. Kan det komma någon eller? Hallå? Jag börjar snart somna på riktigt av det här. Okej, vi knackar igen. Så. Så springer vi bort hit. Okej, när det är en svart bild här som förmodligen undrar lite vad jag gör. Det förstår jag om den gör. Nu är hon där. Okej. Hon är där. Okej. Hon typ flyttar upp där. Hon är borta. Jag tror hon gick in. Nej, hon är kvar. Jag såg hennes typ pratbubbla. Nu börjar hon och tycker det är lite konstigt nu. Den där snubben som var i den där svarta bilen jagar mig. Inte nice. Men de är säkert på framsidan också, så det här kommer bli ett problem.
Jag är typ omringad. Åh nej. Ja, de är på framtiden. Och nu kommer han där. Nu kommer han. Okej, den vi kan göra är typ ta motorcykeln och åka. Ta så just, okej, inte åka på framtiden så de ser oss. Man gör så, åka. Nej, då gick in i bygglaga. Spring. Bort här. Min motorcykel, min motorcykel. Åk. Okej. Jag kollar om man ser vid universitetet, men jag ser ingenting. Så. Jag ser inte så många fler hus som inte är i byggläge. Så det är synd. Okej, vi får inte åka för när det där huset. Men där borta så fanns det väl ett hus som inte var i byggläge. De där är ju typ en sal, ser det som. Men här finns väl ett hus som inte är byggläge, så vi kan gå och knacka på där. Den här, vänta, vi parkerar inte så långt bort, men jag vill inte parkera på deras tomt. Så vi parkerar typ här, där de inte kan se oss lika bra. För om vi ska parkera på deras tomt, då kan de gå in i byggläge. Och då så åker vi från tomten. Men vi ska kolla lite först om det är någon hemma. Alltså jag vet inte. Alltså här. Jag ser ingen. Men vi gör så här. Om vi kan hoppa över här, eller vi kan ju bara gå runt igen, så knackar vi på. Eller vi kollar först lite här. Okej. Jag ser ingen. Så alltså men vi knackar på och vi knackar. Nu knackar vi på dörren. Om vi kan få knacka på dörren. Hallå? Knacka på dörren. Hallå? Och så spring. Okej. Men. Okej, kommer hon? Jag vet inte. Men jag vet inte om det är någon hemma här heller. Jag tror inte det är någon här. Så, har min motorcykel. Okej, de är där tror jag. Och det känns som att de typ jagar mig. Fast, vi måste åka härifrån fort nu. Okej, vi bara åker runt här och ser helt normal ut. Sådär. Det funkar ju hur bra som helst. Nu behöver vi inte oroa för de där längre. Förmodligen. Förmodligen. Men ja, vi åker tillbaka till den där snubben där borta och kollar om han så här är kvar sitt upp. Fast jag tror det där var hans bil, så var det den här typ flickvännen som tog hans bil som var där. Så han kanske är hemma, jag vet inte. Men vi ska åka och kolla på det där typ pelarhuset. Eller vad det var. Så ja. Oj. Det där var inte så bra. Nu ska vi. Nej, han står där uppe och kollar på mig. Alltså, vi går in som helt vanliga personer bara. Alltså jag ser inte om han är där. Så vi går upp på baksidan och kollar. Jo, han står där och kollar på mig. Det är inte bra. Alltså, det är bara jag eller han. Så han står och kollar på mig hela tiden när jag kommer hem. Men vi gör så här, vi går runt här. Lite försiktigt, för jag tror han kanske kan vara AFK. Så, vi går upp här och bara kollar lite snabbt. Okej. Nej. Okej. Han står bara där. Sippidude 10 tror jag han hette. Okej. Nej, varför ramlar jag ner hela tiden? Det här var inte bra. Okej. Nej. Jag tror han är AFK, för han rör sig ingenting. Så alltså, jag vill vara säker, men jag vet inte liksom
Och nu måste jag betala räkningen. Alltså, oj, 400. Men, jag gör liksom ingenting. Och gud vad det blev. Fast vi knackar på dörren. Så han gör ju ingenting. Så jag tror han är AFK. Det är inte så bra men ändå bra. För alltså, ja. Alltså om vi knackar på dörren då. Så alltså, han verkar inte komma eller göra något. Nej. Han gör ingenting. Och då undrar jag varför jag står lite så här, inte helt uppe på tiden så här, för att han ska se mitt användarnamn på Roblox. Han verkar inte vara, han verkar vara AFK, så vi kanske typ kan klättra upp här. Okej, okej, jag vill inte ramla, okej. Då får vi klättra upp igen, för alltså, ja. Alltså, då kan vi försöka glitcha oss in. Ja, Zippidoo 10 heter han. Okej, då gör vi så här typ. Zippy-killen 10 typ. Om man översätter det då. Men ja. Okej. Alltså vi måste kunna gå in här liksom. Vi måste gå in. Oj nej, inte Blackback. Vi kanske kan försöka. Och nu bryter oss in genom den här dörren. Okej, nu börjar det dörra lite här. Men jag vet inte om det händer något. Nej, det verkar inte hända något. Och jag vill ens säga att jag ska på kryssning på torsdag. Så så kanske det kommer lite bilder eller något på Instagram. Och vi ramlar ner. Men okej. Alltså, varför kommer jag inte upp från den här stegen? Vad är med den här stegen, hallå? Varför kommer jag inte upp? Tack så mycket när jag kollar på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera så ses nästa gång. Och kära, och vad hade ni sagt om jag stod och spionerade på er i 24 timmar?